Programmet presenteras av Åbro och GT Expressen. Nordin Gerzik, nu är vi i en lite ny miljö i golfbanan. Hur bekväm är du där? Jag är ganska bekväm här faktiskt. Inte i sånt här väder, men annars är det faktiskt. Senast var det match mot Långholmen i cupen. Hur var det? Det var roligt. Vi fick göra mycket mål och sådär. Eller efter 3-4-0 så blir det lite tråkigare så. Men som sagt, vi gjorde det där vi skulle göra och det var jätteviktigt för oss att kunna få cupen. Ja, när det är egentligen försäsong här, så det var jätteviktigt. Hur känner du att formen är för dig själv? Nej, det blir bara bättre och bättre hela tiden för varje dag. Så jag hoppas att det ska synas att jag är i bra form. Nu är det Kalmar på söndag. Tankar om motståndet? Nej, jag har faktiskt inte sett Kalmar så mycket i år. Men det känns som att nu har vi tre raka utan förlust. Och det känns som att vi borde fortsätta på den vägen. Jag tycker det har sett helt okej ut faktiskt. Och även om vi inte spelar lika bra som förut så har vi fått med oss poäng och det är det som är det viktiga. Hur kan det bli duster mot Rydström på mitten? Hur är han att möta? Nej, det är väl okej. Jag har väl inga större problem med han så faktiskt. Jag tycker okej. Ja, Pontus Fanerud, det är en bra trend just nu. Det är tre segrar och ett kryss som fyra senaste matcherna. Hur är känslan och läget i truppen? Ja, som du säger, efter debaclet i Gävle så har vi tagit oss samman och det har fungerat bra tycker jag. Jag har hållit nollan i ett par matcher och gjort en hel del mål. Framförallt nu i sista matchen. Så att, det känns bra. Det känns bra. Vi har två bortamatcher nu. Hoppas kunna ta en del poäng där också. Tanken och känslan att se spelare nu efter de här vinsterna. Det är klart att det blir lite gladare och godare på Kamratgården. Ja, det är lättare att leva. Så är det bara. När resultaten inte kommer så allting är beroende av att fotbollen ska gå bra. Och när fotbollen går bra så mår man bra också. Så det är klart att vi mår alla lite bättre. Och vi har varit igenom en tuff tid och vi är inte helt ute från den tuffa tiden än. Men vi är en bit på väg och det känns bra. Vi har en bra stämning i laget och det har vi haft hela tiden. Men det är klart att det är kanske lite mer leende och skratt på Kamratgården. Känner man ändå att om en seger kommer på söndag mot Kalmar, då är ni ändå på väg uppåt så att säga i tabellen? Då känns det jättebra. Det kan man väl säga att en vinst på söndag hade varit otroligt bra. Det ser ut som att du står här riktigt och myser. Du är i golfmiljö nu, men du spelar inte själv eller? Nej, jag är ingen riktig golfare. Jag har spelat en del. Men det ser trevligt ut förutom vädret. Så att jag hoppas att man är nästa år istället. Ja, men då levererar vi på söndag istället. Ja, viktigare är det att sätta den på söndag. Härligt, lycka till. Bra.